21 TU, 6900 personer sökte till polishögskolan. Alltså skriver jag här nu hela. Som sökte är 6900 personer. Vi skriver det där. 350 personer antogs. Så det är del. Delen är 350. Inte 650. 350 personer. Jag skriver kanske. Personer. Så, hur många procent av de sökande kom in på utbildningen? Så har vi delen av det hela. Så delen av det hela. Så har vi 350 av det hela, 6900. Kan vi kanske ta bort den? Så har vi 35. Eller inte bort, stryka över. Så att det blir 1 menade jag bara. Dividerat med 690. Ibland måste man vara försiktig. Man säger 0,05. Här. Ungefär 0,0507. Så har vi 0,0507. Multiplicerar med 100%. Den här tillfället är jättebra att ni kan multiplicera med 100% redan. Därför annars då pratar vi om 10 000 del istället. Då är det inte så bra. Okej, så får vi 2 gånger åt höger. 5,07%. Men jag tror de ska skriva bara 5% i er facit. Vad säger jag i er facit nu då? 5,1% är en facit. Men det är 5,07 fick jag från början. Men avrunda i en decimal.